Uddevallas tisdagar börjar ta form nu och vi ser fram emot grand opening om snart en vecka alltså. Och det finns många orsaker att gå dit, det finns inte speciellt många orsaker att låta bli, eller vad säger du Anders? Nej, kommer man inte till de här tisdagarna då kan man stå över travbesök, för det här är crème de la crème. Och vilka tävlingar vi har nu när det är grand opening också med Margaretas unghästlopp, det är fantastiska lopp. Många kommer ju för att se fina hästar, många kommer för att vinna fina pengar. Och det delas ut bra tips, bra idéer i den här expertpanelen, det får man ändå säga. Det får man verkligen säga. Det är ju jag och Mattias Bant där och Stefan Hultman som levererar. Och det får man bara om man är på Solvalla. Det är ingen annanstans som det här går ut nu från och med på tisdag. Och till och med sportchefen bidrog med en bra vinnare igår. Ja, Daniel Redén hade jag ju pratat med då om Stand By You. Och vi har ju en poängskala på 1-20 och han satte 19 och lämnade i stort sett klart på Stand By You. Så att de som var på Solvalla i tisdags, de hade bara 5 lopp att tippa. Ja, 4 om de lyssnar på dig också. Ja, precis. Jag trodde ju på Mon Etoile som en kul outsider i V64-3. Den var ju bara 8%, så att det var ett kul drag att få jobba in där som Dennis Spangenberg körde. Och hade ju spik på den på V4-andelarna som såldes till exempel, som gick in då, som blev lite återbetalning. Var lite sur på ett målfoto där i avdelning 3 där, men ja, man kan ju inte ha allt med sig. Ni kompletterar varandra bra, för Stefan Hultman ligger inne med massvis med kunskaper att dela med sig. Och det gör även Anders som, ja, vi vet ju hans bakgrund då. Och du lever verkligen med tipsen. Ja, men precis. Det är ju så. Ja, Hultman, han är bra på att kolla värmning och så. Han har ju ett väldigt bra hästminne så där när han kollar värmningar och så. Så det är kul att bolla lite med honom när vi kollar värmningar. Och ja, men sen brukar han säga att han ska lära sig lite av mig när det gäller spelbiten då. Så att, ja, det är bra komplement så där. Och det kommer hela tiden att utvecklas det här konceptet också. Det kommer nyheter vart efter tiden går. Så är det ju. Vi börjar ju någonstans och så jobbar vi oss fram till ett koncept. Det känns väldigt bra nu som vi sitter här och pratar och Hultman har någon anekdot så han kan berätta om också. Och Spante börjar ju på tisdag med ett nytt andelsupplägg också som jag tror blir väldigt populärt. Där man får hela kvällen i en andelspåse då med V64, Dagens Dubbel, V4 och ett tvillingspel. Så att om man har köpt den påsen, då har man täckt in hela kvällen. Så det är något man bör ta del av om man köper dem hos värdarna. Det finns ytterligare ett plusvärde att hålla till i kongressen. Det är att man får ju god mat också. Ja, dessutom. Maten har varit kanon på tisdagarna nu. Så att det är, jag äter det varenda gång nu. Jag är supernöjd när jag åker hem därifrån. Så att det är mycket bra. Grand opening tisdag på Solvalla klockan 18.55 börjar expertpanelen. Och sen har vi ju oerhört fina lopp, alltså 300 000 i 4 lopp. Och jag har slickat mig runt munnen när jag sett Dagens Dubbelloppen. Det är otroligt bra tävlingar. Tack så mycket. Fortsatt era goda jobb så kommer nog tisdagen att bli fulla också. Ja.